skylten där. Med fru. Ja, just det. Fru. Ja. Ja, ja. Ja. Det blir det. Ja. Jo, Sikta var väl inne på det. Han hade väl sett antydning i handen. Jaså det? Ja, han skulle ta lite åt mig. Hur är det med honom då? Ja. Det är det. Du ska hälsa till henne. Vi får väl stå samman någon gång och försöka få en meeting i höst. Oj. Ja, men jag tänkte hela igen då. Ja. Men... Ja. Är du med? Ja, har du haft en utställning där? Ja, jag är med bilen här nu i sommar. Mm-hmm. Ska jag ha i september. Jaha. Ja, nej, jag har ju haft från snart 2 år, jag har resurser, jag har bytt ut lite då och då. Men... Jag ska ha en ljugaklär för 9 september. Jaha. Det är ja. Jag får låna utrustning utav dem. Va? Jag får låna utrustning utav dem. Jaha. Kommer vi bak nu. Herregud, ta ner detta. Jag kan inte gå. Nej. Okej. Okay. Ja. Ja. Troj. Nej. Jo, det gick bra. Det är du som tog bilen. Ända upp själv. Ja, jag såg det och åkte hit. Det är rätt fint. Ja, undrar det är män. Ja, men det är väl så. Det. Man tycker, jävlar han gick ner. Ja, du kan ju det, vet du. För tusan, så att det är. Så är det. Ja, visst. De jävla trädna är som utropssäcken. Lukas, ge dig med kameran som ligger på sändningen. Okej. Då säger jag att rådjur har fästingar. Nej. Jag har det här, ser du inte? Lyft lite på sändningen. Ja, där. Här. Ja, du klarar det. Man blir blind på gubbögonen. Ja. Det är en delverk med sig. Jag brukar få mig idag.